Hej Erik Winerö. Hej Carl Heath. Nu är vi i farten igen och ska prata lite granna kring en fråga för skolan under pandemin som jag vet många lärare och också andra som arbetar i skolan har kluriga utmaningar med. Och det är det här med hur man gör nu när det här är någonting som håller på över tid med att skapa närvaro och engagemang på distans. Och jag vet att du har tänkt och klurat lite på det. Så det blir min första fråga till dig idag. Hur skapar man närvaro och engagemang på distans? Ja, det är inte en så liten fråga. Alla lärare där ute tror jag liksom brottas just med detta. Det var ganska lätt initialt skulle jag vilja påstå. Alltså på gymnasiet när vi hamnade i den här situationen i mars förra året så blev det ett väldigt engagemang. Alla kände att nu har vi liksom en stor fiende i den här pandemin och vi ska klara den här utmaningen tillsammans. Men nu allt eftersom att tiden går, man börjar tröttna, man orkar liksom inte riktigt längre, så märker vi ju hur det här engagemanget sjunker. Så det är verkligen en utmaning att få upp detta. Och jag tror att det första man måste göra det är att adressera det, prata om det. Alltså måla upp den här situationen, att nu ska vi lösa den tillsammans. Engagera eleverna i hur man ska lösa det tillsammans. Man måste ju inte lösa den här engagemangsfrågan själv som lärare i alla delar, utan använd eleverna där. Säg att det här är ett problem, vi måste lösa det här tillsammans ihop. Hur skulle ni göra och så vidare. Så att få in eleverna i det, det tror jag är steg nummer ett. Jag tänker också att liksom när du beskriver det, att liksom du gäller att jobba med eleverna i det här arbetet, så är det ju liksom i någon mening inte bara en engagemangsfråga, utan det är ju en, liksom det är en fråga om hur du skapar en kultur, liksom en allmän känsla i gruppen som fungerar liksom genom skärmen här och för alla och skapa kultur egentligen. Det tror jag man kan göra på många sätt, men en av de svåraste utmaningarna det är ju det här med kameran, alltså att man ser varandra. Och många elever tenderar ju att liksom stänga ner sina kameror, att kanske inte sätta på dem överhuvudtaget. Och det där är lite lurigt hur man ska få till det, för att det inte är helt oproblematiskt att tvinga eleverna till att sätta på kameran. Inte minst eftersom vi är i deras hem. Och eleverna har ju rätt till en personlig sfär. Så det är också någonting som man behöver prata om och hjälpa eleverna. Naturligtvis som lärare att själv leva som man lär. Man måste ju själv alltid som lärare ha kameran på. Men för eleverna så kan man hjälpa dem med att till exempel använda virtuella bakgrunder. Det kan vara så att de inte har kameran på för att de inte vill visa upp hur det ser ut där de befinner sig. Det kan man stötta dem med. Men sen är det ju så också att eleverna kanske inte har kameran på för att de befinner sig. De kanske ligger i sängen och så vidare och så. Och då hjälper det ju. Då måste man hjälpa eleverna med att strukturera upp sin vardag, att vara jättetydlig med att de ska gå upp, de ska göra i ordning sig, gärna borsta tänder, ta på sig kläder ordentligt, precis som en vanlig skoldag. Det där är lätt att säga och jag tror att alla håller med om det, men det gäller att ligga på, kolla upp hur de har gjort det, prata om det, ge det tid. Det känns någonstans liksom på det du beskriver att det här är liksom inte någonting du pratar om en gång och sen så sätter upp en gäng spelregler. Och så kan du förvänta dig att det här funkar, utan det handlar om att liksom på något sätt leva den här kulturen liksom varje lektion. Ja, precis. Och så är det ju med alla sådana här saker. Man måste vara ihärdig och inte släppa det. Och det är väldigt lätt när man är trött att man liksom släpper garden lite grann och så har man inte kollat det där på några gånger. Men att liksom verkligen hänga i och att som kollega också lärare sinsemellan, om man jobbar med samma klass, att man tillsammans pratar om de här rutinerna så att alla håller samma linje. En annan sak som ju händer, inser jag, det är ju när du bjuder in eleverna så blir det någonstans viktigt också att den här kulturen inte bara finns liksom mellan dig och eleverna utan i gruppen av elever och mellan elever. Hur gör man för att, så att säga, få elever att umgås och kanske både på och mellan lektioner? Ja, alltså först och främst så tror jag det är bra att de här mötena, alltså lektionsmötena, det är väldigt viktigt att de startar i tid och att man är tydlig där. Men som lärare, men också för elever, så är det ju bra om man till exempel säger och signalerar att jag är på plats 10-15 minuter innan lektionen börjar. Det kan vara så att någon elev behöver prata med dig, då kan den eleven droppa in, men det kan också vara tillfälle för eleverna att prata lite sinsemellan. Men sen så finns det ju också massa möjligheter, inte minst med teknik.
där elever på olika sätt kan umgås. Så det tycker jag att man liksom ska stimulera som lärare. Och det är spel till exempel. Ja, precis. Du behöver inte vara liksom samma miljö som den du har i lektionen i, utan du skulle kunna erbjuda en palett av olika tekniska lösningar för att upprätthålla kultur, gissar jag. Precis. Och det finns massa olika virtuella miljöer som man kan arbeta i. Jag hade en klass till exempel som började umgås i Minecraft, och så hade de liksom träffar där mellan lektionerna och så. Man kan också testa nya system för möten och utvärdera dem. Just nu så jobbar ju massor med skolor med antingen Teams eller Meet eller Zoom. Men det finns ju andra alternativ. Det finns ett tyskt bolag som nu jobbar fram med ett tryggt säkert system som heter Wonder. Där man liksom får upp en palett där man är en liten ikon, och så kan man flytta samman ikoner och då bildas ett nytt möte där. Och då får man en annan känsla av gemenskap och så. Wonder.me tror jag det var på den. Ja, precis. Wonder.me. Och det finns flera olika sådana, och det tycker jag att man ska testa. Och är det så att man själv som lärare känner sig lite osäker på vad som finns och vad som är okej att använda, så fråga kollegor och ta hjälp av resurser på nätet. Det finns massa tips där ute. Men inte minst återigen, engagera eleverna i detta. För många elever har säkert bra lösningar på detta. Nu pratar vi lite grann om eleverna och hur eleverna kan liksom upprätthålla kultur sinsemellan. Men man själv blir ju en del av den kulturen. Och liksom som lärare, vad tänker du att man kan tänka på utifrån hur man själv liksom agerar och beter sig i relation till klassen, i gruppen, i sammanhanget, för att liksom upprätthålla och bidra till att skapa en god kultur? Jag tror framförallt att bjuda på sig själv. Att liksom visa på att man kanske inte har full koll. Humor är väldigt viktigt. Att man är avväpnande. Men samtidigt givetvis professionell och strukturerad. Man är ju trots allt läraren. Men bjuda på sig själv och bjuda till kanske lite mer än vad man skulle göra i klassrummet. Jag tror att man har väldigt mycket att vinna på det. Så om man ska summera lite grann, så några tips, om jag förstår det rätt, det är ju att liksom upprätthålla och skapa en kultur där man bjuder in eleverna och diskuterar med dem. Det är liksom det första. Och att sen vara ihärdig för att få den här kulturen att så att säga leva kvar, och att inte liksom kasta in handduken efter tre lektioner, utan kämpa på med den här frågan för att det ger effekt över tid. Och att man kan tänka på tekniken, och att tekniken kan bli en hjälp för att skapa kultur. Och att så att säga bjuda på sig själv och att vara en hel människa i mötet, även om det sker här över kameror och på andra sätt. Är det ungefär det snabba kortdraget av vad du tänker? Ja, men det tycker jag. Och sen värt att poängtera att det här är verkligen inte lätt. Men det är just att man ska orka och hela tiden jobba med det som är nyckeln. Toppen, Erik. Tack så mycket för den här gången. Tack så mycket.